Nej men god dag, och dag på dig! Vi ska börja den här resan in i Wordpress och det vi ska göra är att titta på vad Wordpress är för någonting och kanske framförallt vad är ett CMS? Vad är ett content management system? Så det är lite sådana saker vi kommer att titta på idag. Hur fungerar ett CMS? Det kommer vi att se på genom hela kursens gång och vi kommer att titta lite grann på olika alternativ som finns till Wordpress. För Wordpress är ju naturligtvis inte det enda CMS som, som finns där ute. Vi kommer då att kika lite grann på vad är det som får Wordpress att ticka helt enkelt? Vi kommer dessutom också installera wordpress idag så vi får upp våran lilla miljö där vi kan sätta igång och jobba med wordpress. Wordpress är ett CMS. Wordpress är ett Content Management system och det ett CMS helt enkelt är, är ett system för att hantera content. Vi låter all information som vi har finnas i detta content systemet och vi använder wordpress för att helt enkelt hantera det. Vi kan kort förklara wordpress som det är en hanterare för information. Man kan inte säga att wordpress ser ut eller funkar på något speciellt sätt för det, det tar vi sen det. Wordpress lagrar information och gör det på ett smart sätt. Wordpress lagrar all information i en databas va? och eh, ser till att eh, markera upp olika saker, lägga saker i tabeller och så vidare. Så vi har tabeller med till exempel rubriker. Vi har tabeller med posterna som har skrivits eller sidorna som har skapats och så vidare och så vidare. Den lagrar helt enkelt det här i en databas och gör det på ett smart sätt helt enkelt. Det är ett CMS. Så fungerar i princip alla CMS som jag känner till i alla fall. Wordpress ser till att hantera allting som finns på sidan. Wordpress hanterar till exempel alla rubriker du har tidpunkter när, när saker och ting är skapade. Om du laddar upp bilder eller videos eller någonting på din Wordpress-drivna sida så är det Wordpress som hanterar all information runt det här. Man skulle kunna säga att Wordpress även hanterar all metadata som kan existera runt en post som man har skrivit exempelvis. Wordpress är nu för tiden ett CMS Förr i världen så brukade man säga att wordpress var ett bloggverktyg för det är lite där som wordpress har sina rötter. Att komma ifrån den här bloggvärlden för det var det som vi hade wordpress till från början. Man använde wordpress för att göra bloggar helt enkelt. Sen har wordpress växt efter det och nu för tiden så gör man hela sajter i Wordpress och så vidare. Wordpress är ju inte det enda CMS som finns. Det finns många CMS men Wordpress är en utav de absolut vanligaste CMS. -erna. Vi kommer fram till lite senare hur vanligt det är, men vi kan väl lugnt konstatera att Wordpress är ett väldigt vanligt CMS. Vad finns det då för anledningar för mig att köra Wordpress? Wordpress är öppen källkod. Wordpress är fritt att använda. Jag får gratis ladda ner Wordpress. Jag får modifiera Wordpress precis som jag vill. Det är väldigt användarvänligt. Det är snabbt. Det är enkelt. Jag kan bygga ut Wordpress för att fungera på en väldigt stor sajt. Jag kan designa och skapa tilläggsmoduler till Wordpress. Jag kan se till att göra precis vad jag vill med min sida. Och alltihopa är tämligen användarvänligt och ganska bra också på det mesta faktiskt. Bildhanteringen i Wordpress är heller inte dum. Det kommer ni att märka allt eftersom ni lär er mer om Wordpress. Naturligtvis finns det saker med Wordpress som inte är fullständigt jättejättebra. Det första jag kommer på skulle nog vara säkerhetsproblem med Wordpress. Vad det gäller säkerheten och Wordpress så är det väl kanske framförallt två saker som drar ner det totala säkerhetskraven eller drar ner det totala intrycket i alla fall vad det gäller säkerheten i Wordpress. För att skapa någonting på en Wordpress-driven sida så behöver man logga in först. Lösenordet som man väljer när man skapar sin användare för att redigera sidan, det lösenordet får man sätta precis till vad man vill. Wordpress kommer att vara snäll och berätta vilka lösenord som den kanske föredrar men du har ändå möjligheten att sätta ett dåligt lösenord och dåliga lösenord det är absolut den första vägen för en attackerare att ta sig in i en Wordpress-driven sida. Så att välja bra lösenord, det är viktigt. Wordpress hjälper dig med att hitta och skapa bra lösenord. Men du har definitivt möjligheten att välja dåligt lösenord. Andra grejen jag kommer på rakt upp och ner har med uppdateringar att göra. Oj, jippi, sidan funkar. Nu rör vi den inte. Det där är fel inställning. Det kommer uppdateringar till Wordpress ganska så ofta. Större uppdateringar åtminstone var tredje vecka, någon gång i månaden i alla fall. Och major-uppdateringarna brukar dra ett halvår ungefär. Alla de här uppdateringarna kan jag varmt rekommendera att man installerar så att man uppdaterar Wordpress. Det är jättelätt att uppdatera Wordpress och du kan sova lugnt för din sida kommer inte att försvinna eller gå sönder om du uppdaterar. Alla uppdaterade versioner är naturligtvis bakåtkompatibla som funkar med föregående version. Det är jättemånga som tänker att Åh, sidan funkar, nu vågar jag inte röra den och det är då saker och ting går fel. Har du en Wordpress installation som har några år på nacken så har du definitivt en motorväg för en attackerare in i systemet. Det vill vi inte. Eh, en annan dålig grej är det här med kommentarsspam. Vi kanske tänker oss att den som besöker sidan är en trevlig besökare, en hyvens person som skall skriva en kommentar om vad roligt det var att läsa. Nej, sådana finns inte eller ja de finns men de är ovanliga. Klart vanligare är bottar som åker runt och bara skjuter ak på mina wordpress drivna sidor med spam i kommentarsfältena för att sänka dem helt enkelt. Antingen sänka eller sprida reklam på. Det finns verktyg för att ta bort det här med kommentarspam. Vi kommer att prata lite grann om ett plugin som heter Akismet som är extremt duktigt på det där. Och sen så har vi det här med support också. Wordpress är ju ett fritt gratis CMS system. Vem som helst kan ladda ner det och köra helt enkelt. Men det finns ju ingen direkt support på det från Wordpress sidan Wordpress är ju en organisation som inte hanterar sådana saker som har med support att göra. Jag brukar däremot rekommendera att när saker och ting går fel så ring en konsult då. Bygg din sida så långt du kan och när du inte kan längre så hyr in någon. Ta in någon som kan det här på ungefär samma sätt som om du skulle bygga ett hus. Börja och gräva grunden och sådär för det kan du. Men när du känner att det börjar göra ont i ryggen så hyr du in en grävmaskin som löser det där. På samma sätt gör du med Wordpress. Du gör så mycket du kan och när du inte riktigt kan längre, ring en konsult när det brinner så löser de det. Sådär, det var en liten introduktion till Wordpress som ett CMS.